Socialnämnden i Region Gotland antog i mitten av mars beslutet att ändra målgruppen till dagverksamhet för personer med demenssjukdom. Ändringen innebär att även personer med lindrig kognitiv svikt där den underliggande orsaken bedöms vara början på en demenssjukdom ska ha möjlighet att delta i våra dagverksamheter. Dagverksamheternas innehåll och aktiviteter främjar deltagarnas fysiska, psykiska och kognitiva förmågor. Och insatsen bidrar till att förbättra livskvaliteten och funktionsförmågan för personer som deltar jämfört med de som inte gör det. Dagverksamheter bedöms ge bäst resultat för personer med mild till måttlig demenssjukdom. Fördelar med att i ett tidigt skede delta i dagverksamheten är bland annat att insatsen är på plats innan man insjuknar mer. Om du själv eller en anhörig är mer intresserad kan du eller ni ansöka om insatsen hos biståndshandläggarna på handläggarenheten. Har ni frågor om våra dagverksamheter är ni också välkomna att kontakta oss på Astuens dagverksamhet i Hemse eller Violens dagverksamhet i Visby.